Hej! Det har gått väldigt bra med flytten. Det var väldigt bra arrangerat när man skulle flytta in. Så man fick en egen hisstid och sådär. Så det var väldigt smidigt. Och sen har vi kommit i ordning bra. Så det har gått jättebra. Vi har tidigare bott här på Kronan fast i en annan lägenhet. Så att det var en kompis som sa att tipsade helt enkelt om det här nya bygget. Och därför sökte vi lägenhet. Vi ville bo kvar på Kronan. Det är väldigt nära till Ormberget. Jag är en friluftsmänniska så att jag gillar att åka skidor, jag gillar att springa. Så det är väldigt nära till hands att ta del av det. Och naturen helt enkelt. Sen så jobbar jag i stan så det är inte så långt ifrån. Man kan ta cykeln eller man kan gå. Det är ett väldigt fint område. Ta sig till stan. Man kan även ta buss och bil. Jag tycker det är jättespännande, verkligen. Det är kul att se att det växer och det växer så himla snabbt också. Så att det ser jag väldigt positivt på. Det händer väldigt mycket. Och sen ser man ju fram emot att det kommer fler hyres- och bostadsrätter och kanske affär och sådär också.